Hej allesammans! I den här videon ska jag visa er hur man ritar en realistisk näsa. Och det är ganska bra att ha lite olika hårdheter på dina pennor nu. Man måste inte ha det, men det kan vara en bra idé att ha. Så HB är typ en vanlig penna och sen så blir de mjukare och mjukare. Ju högre siffra där är på dem. Så här är liksom 2, 4, 6, 7 och 8B. Jag kommer börja med en penna som är 2B. Och när man ritar en realistisk näsa så får man tänka på att vi ritar med blyertspennor som är ganska mörka på ett vitt papper. Och näsor ser inte ut så i verkliga livet. Näsor är ju hudfärgade och de har inga skarpa linjer på sig egentligen. Som andra ord, näsor sticker ju egentligen bara upp från huden och det vi kommer rita är mest skuggor av det vi ser. Så att munnen har ju liksom en annan färg för den är rosa. Ögonen har en annan färg för att de är liksom vita eller någon färg på sig och så. Men näsan är ju hudfärg precis som allting annat. Så att det vi ritar är mer skuggorna av en näsa. Men vi kan börja med några grejer. Så det kan vara bra att börja med näsborrar. Jag ritar en näsborre här och det är liksom en båge på det här sättet. Och sen en näsborre till en bit bort. Så, gör inte dem alldeles för stora. Sen kan vi försiktigt koppla ihop de här med ett litet, en liten sväng. Så här. Gör det ganska tunt nu. Så, sen kan vi göra sidan av näsan också. Framförallt här nere. Där svänger det ganska ordentligt. Så håller vi oss ganska nära här. Upp så runt en bit upp så. Så att se att det inte är en hel sväng utan den är liksom lite, den går rakt, sväng och rakt. Samma sak här borta. Ganska rakt så här. Sväng och rakt. Så, och vill man inte göra så mycket skuggor på de här så kan man nästan bara var klar här helt enkelt. Men jag tänker att vi ska göra det här lite mer avancerat än så. Lite mer skuggor på det. Så då kommer jag ta en typ 6 kanske. 6B. Och så ska vi få det här till att se lite mer 3D ut. Så då kommer jag börja först och främst med att skugga lite här vid sidan. Så att det kommer vara mycket ljus här uppe på. Men då kommer vi inte måla så mycket där. Utan vi kommer måla i skuggorna. Och vi har framförallt skuggor här. På sidan av. Tänk på när ni gör de här skuggorna att ni gör dem lite böjda. Så här, lite böjda inåt. Så blir det mer 3D-effekt av dem. Jag gör lite på undersidan här också. Då böjer jag det samma som den här böjen här som vi gjorde. Så böjer vi den också. Sen kan vi också göra lite skugga här, i den här svängen. Och så tonar vi ut det så att det är mörkare längre in här vid kanten. Och sen ljusare så jag trycker mindre med pennan när jag kommer in här lite. Så lite skugga här. Så kopplar vi ihop de här skuggorna lite genom att gå fram och tillbaka så här. Väldigt, väldigt tunt fortfarande så att jag trycker inte alls hårt. Sen kommer den här fortsätta upp hela vägen hit. Vi ska snart göra näsryggen. Och så tänk på att göra allting samtidigt. Med andra ord, alltså så att om ni gör någonting på den sidan så gör ni det på denna sidan också. Så kommer det bli mycket mer jämnt än ifall man gör klart ena sidan först. Vi kan också sätta lite, så jag ska göra klart det här först bara. Så vi kan sätta lite skugga på andra sidan om den här svängen också. Blir det ännu lite mer 3D av det. Så. Sen kan vi gå upp. Följ efter den här stora cirkeln som vi har här.
Så går vi uppåt. En bit. Så och så. Och som ni ser, jag gör det väldigt, väldigt tunt. För nu ska vi skugga hela den här. Lite mörkare här längst inne. Så tonar vi ut det på båda sidor. Kan vi lägga till lite ännu mer skuggor. Tänk på att näsor är ganska smala faktiskt. Beroende på vems näsa det är såklart, men ganska smala brukar de vara, så att låt skuggan gå ganska långt in. Jag kan till och med här uppe innan, jag tänkte att ögonbrynet skulle vara här borta då. Så kan man göra att skuggan går helt över. Fram och tillbaka lite. Våga experimentera med de här skuggorna. Se vad som blir bättre och vad som blir sämre. Ni kan alltid sudda och göra om. Det här kan kräva lite övning för att få det att se riktigt bra ut. Kan också sätta lite skugga här under. Under näsan, för att den ger liksom en liten skugga på huden eftersom den sticker ut lite. Lite mer här inne vid näsborrarna också. Så, var inte rädd för att skugga ganska mycket. Så man får en ordentlig kontrast. Kontrast betyder när man har något riktigt mörkt och något riktigt ljust. Och vi ser ofta ut så på vår kropp att vi har några bitar som är väldigt mörka och några som är väldigt ljusa. Så experimentera gärna och kolla och se. Man kan också ta fingret och göra lite så här. Gå lite fram och tillbaka på de här skuggorna för att jämna ut dem lite mer. Så blir det inte så sträckigt liksom. Men var försiktig, det kan vara lite svårt att kontrollera det här. Så man kan råka få lite för mycket skuggor på vissa ställen. Det finns speciella pennor man kan använda också för att dra ut det här lite. Så ser ens finger ut så här sen. Ja, och det var inte mycket svårare än så. Så det är så man ritar en realistisk näsa. Tycker ni det var svårt, så prova en gång till, kolla på videon från början och prova en gång till. För att teckna krävs lite övning för att bli riktigt bra på, men när man väl vet hur man gör så är det jättelätt. Så det är bara till att testa dig fram. Det är svårt att sluta när man väl är inne i det här. Testa ha lite mer skugga här också. Något sånt blir ganska fint. I alla fall, tack så jättemycket för att ni tittade. Prenumerera gärna för fler såna här videos. Jag har jättemånga videos på hur man ritar olika grejer. Allting är alltid på svenska. Så kolla gärna in mina andra videos också. Och jag laddar upp fler varje vecka. Så vi ses allesammans. Ha det så bra, hej hej!